allesammans och välkomna tillbaka till månadens favoriter och min kanal. Om ni inte vet vem jag heter Margareta och driver den här YouTube-kanalen där jag pratar om smink hela dagarna i ända. Idag har jag sällskapet av min lilla hund som absolut inte vill hoppa ner från bordet nu när jag skulle filma. Så ni får leva med att han kanske låter lite i bakgrunden. Idag i alla fall tänkte jag prata om några av min sista tids favoriter. Det här är alltså favoriterna för februari. Jag vet att vi har gått in i mars, men det är precis i början, så jag tänkte jag skulle slide it right in. Någonting som är ett ganska stående tema här är ett, äntligen får jag ju prata om mina favoriter ifrån DC Awards, alltså den gruppen som jag var jury för. Och tre utav grejerna är faktiskt med i mina månadsfavoriter. Jag har inte fått prata om dem innan, men idag får vi prata om det. Och ett annat tema har verkligen varit hår. Jag klippte av mitt hår nu, det är typ 2 månader sen kanske. Och jag gick från strax under tuttarna till det jag har nu. Nu är det ju uppsatt då, men det är strax efter axlarna. Det har ju växt ut ganska mycket igen liksom. Och ett ganska stående grej har varit det här med hår. Jag är dålig, jag kan inte locka, jag kan inte platta, jag kan ingenting. Men, bland annat så har jag köpt den här månaden. Den här köpte jag på Bangerhead. Och jag älskar vilken stor skillnad en bra hårfön kan göra. Förr brukade jag aldrig föna håret för att jag orkade inte. Alltså att det tog sån tid. Det här går jättefort, det är bra grej. Allting, jag har bara bra grejer att göra. Alltså bra grejer att säga om den här. Jag är så glad att jag investerade i en bra hårfön, och det säger jag, wow vad bra den är. Sen fick jag en grej i arbetsprover eller pressutskick, kallar det vad du vill. Jag har i alla fall fått den gratis, inte betalt för den. Och det är det här, är GHD's Styler, Gold Styler, och den här har jag fått då utifrån GHD Skandinavien. Och den här är så jävla bra. Platta håret tar en minut, locka håret tar ganska lång tid fortfarande för mig, men det går fortfarande väldigt, väldigt mycket snabbare än med min gamla plattång. Jag är jätte imponerad av den här. Att det kan vara så stor skillnad från plattång till plattång, eller det här är ju då en styler, men ni förstår vad jag menar. Det trodde inte jag. Jag trodde verkligen att det var så här, det var lite men du vet, lite hittepå att en dyrare produkt faktiskt stylar håret bättre, men jag är superimponerad. Så jätteglad och tacksam över det, och de här värmeverktygen har verkligen ändrat alltså sättet jag stylar mitt hår på. Alltså verkligen. Så jag måste, alltså jag är tvungen att nämna dem alltså. Shit vad bra det är. Jag har också en video där jag testade dem för första gången. Jag tycker det var inte en så rolig video, men ni verkar tycka att det var roligt. Så jag länkar den här nere om jag kommer ihåg. Så himla glad och tacksam i alla fall. Jag har en sak till från GHD. Den här fick vi på DC Expo i mitten av januari. Och jag har använt den här utan att överdriva varje dag. Det här är en borste. Det här är en GHD. Alltså jag vet inte vad den heter exakt, men det är en teaser, alltså som man kan ta och teasa med. Jag använder den här utan att överdriva varje gång jag fixar mitt hår, och det är typ varje dag eller varannan dag i alla fall. Lite vatten bara. Hellre hälften bredvid, det går bra nu. Men alltså jag kan inte förstå, alltså jag vet inte om ni ser, men det är liksom sån här, det är lite kortare hårstrån och så lite längre. Och den är för det första perfekt att teasa med till exempel, men den är också perfekt typ som jag när jag har uppsatt så här. När man har svart hår, då blir det lätt så här, du vet, att håret delas lite, och då ser man lite bald ut, för att jag är ju inte svart hår från början. Och då är den här så jävla bra, för kolla, jag kan gömma det direkt, ser ni det, att det blir liksom, håret fördelar sig så himla bra. Och så jag använder den här bara så himla mycket. Självklart använder jag den framförallt till att tisa, för det sliter verkligen inte på mitt hår. Förut när jag tisat med en så här, du vet, finkam eller vad man kallar det, så det sliter så himla mycket, och det gör inte den här alls. Så jag älskar denna, och sen har den ju det här då, till exempel idag så gjorde jag så här, du vet. Så slet jag ut lite så att jag kunde locka de här framdelarna liksom. Jag gillar den här super mycket, och jag har faktiskt redan köpt en sån här och lagt i mitt kit. Mitt makeupartist kit alltså. Fy fan vad bra den är, jag förstår inte hur jag kunde leva utan den här borsten. Jag har lite fler hårgrejer, men jag bryter av med lite annat. En av de sakerna som jag har pratat om på min kanal tidigare, men sedan blev jag nominerad eller jag blev jury i en nomineringsgrupp för DC Awards, och då fick vi inte prata mer om produkterna då förrän galan var. Jag var ju iväg till Stockholm på galan nu i februari, och det är ju bland annat den här. Det här är It Cosmetics CC Cream, var nominerad i den här kategorin, och super bra produkt, gillar den jättemycket. Jag har en recension på den här på min kanal, eller den första intrycksvideo, och den privatade jag när jag blev med i juryn, så att inte ni kunde se den ett tag, och nu går den att se igen om ni vill se mina förra tankar. Men jag älskar denna, jag har den här i färgen Fair. Jag tycker att den här är kanon bra.
Så jättebra för så här varje daganvändning. När jag så småningom kanske börjar jobba igen, om jag någonsin får mitt vanligt hedligt jobb, så är jag helt övertygad om att det här kommer bli en sån produkt jag använder varje dag. Det är så snabbt, lite fräscht, du vet, out the door liksom. Älskar denna, den har SPF i sig, den är återfuktande, anti-age, alla bra grejer liksom. Sedan var det en sak till då, ifrån jag var ju alltså chef tänkte säga, jury i den multifunktionella kategorin, och en sak till som var nominerad och som faktiskt vann är det här. Det här är Vita Liberata Beauty Blur och det här är deras Skin Tone Optimizer, och det här var en så välförtjänt vinnare alltså. Det här är, för er som inte har hört mig prata om den här, jag har gjort det framförallt på min Instagram, men nu kan jag prata om den igen då. Det här är alltså en sån här produkt, den har lite färg i sig, den kommer i en hög med färger, inte jättemånga, men så, jag gillar den här som framförallt en primer. Och det här är, den luktar lite grann ingenting, och jag vet inte om ni kommer se så här på mina händer nu, för jag har inte så mycket så. Den här ger ett blurra, alltså den fyller inte dina porer, men den ger som att du har ett filter på huden. Den sitter fint, den återfuktar huden och den ger ett glow. Vill man ha väldigt lite täckning, alltså väldigt lite täckning, så räcker täckningen i den här, om man bara vill ha någonting som liksom flyter över så. Den här kommer jag älska i sommar, när jag i stort sett aldrig har något smink på mig. Tidigare när jag jobbade inom vården har jag aldrig haft något smink på mig, men sån här typ av produkt hade jag kunnat tänka mig att ha på mig för att ha lite extra glöd, lite extra liksom blurrande, lite extra smoothing liksom. Så rekommenderar den här jättemycket, den är ganska dyr, men det är en helt fantastisk produkt alltså. Sedan ska vi prata om någonting lite i kombination, och det här är någonting som jag har använt jättemycket den här månaden. Egentligen de sista sex, ja, sen vi var på Daisy Expo då i mitten av januari. Det här är Natasha Denonas Mini Sunset Palette. Jag pratade inte om den förra månaden, för att då tyckte jag att jag hade haft den lite för kort tid. Men alltså det här är alltså deras mini paletten. Den är ju så liten, ni ser ju liksom, oj, så kanske ni ska se hur liten den är. Men alltså wow, i USA finns den här i mini lila palette också, den vill jag ha. Jag har använt den här så himla många gånger. Alltså jag har inte använt en brun ögonskugga så här mycket sen tidernas begynnelse. Och jag har framförallt använt dem i kombination med två saker. Och det är Stilas Glitter och Glow. Och det här är två färger. Det är Smoky Storm och Diamond Dust. Och det här är små minis. Jag har en tredje, jag tog med alla för att det, de såldes i ett kit. Och det är också Plum On. Jag har lagt de två bruna i min globskugga. Jobbat upp det, lagt ut det bruna lite mer i ytterkant, kanske lagt ett skimmer och sen glittrarna över. I look flawless. Jag har inte fått så många komplimanger för de ögonluxen. Alltså jag får inte så många komplimanger ens när jag har blåa så här cut crease som jag har på mig i 6 timmar. Alltså shit, jag får så mycket komplimanger, folk tycker att det är så fint. Och jag har känt mig så himla fin. Lite likt en sån här look jag har idag, fast det här är inte med glitter, utan det här är Metallic Mysteries från Linda Hallberg Cosmetics. Men lite sån här typ av look, och jag får alltid så himla mycket komplimanger när jag gjort det. Så jag var tvungen att vara det, och jag har använt mig så himla mycket. Den ena, den här som heter Smoky Storm, den är nästan slut, helt sjukt. Amazing. Sedan har jag en concealer som jag har testat den här månaden. Och för er är det inte jättelänge sedan på kanalen, men det är många användningar sen som jag testade den första gången. Och det här är i alla fall L'Oreal's Infallible More Than Concealer. Och det här är ifrån Ivory. Och det här är, wow vad bra den är. Det är länge sedan jag testade en drugstore concealer som är så här högtäckande. Alltså med drugstore menar jag lite mer budget. Som är så här högtäckande, lätt att jobba med. Super härlig concealer. Bara för nu började det, blev jag undrar hur mycket produkt är den här. Det står inte. Skit i det då. Jag tror att det var tvunget att stå. Men i alla fall, stor doft applicator, super pigmenterad. Så himla bra. Rekommenderar er allihopa att testa den här. Sedan har jag två läppprodukter, vi kan prata om dem lite i klump. Det ena är Linda Hallberg Cosmetics Fantastics. Alltså de här är använt, jag har tre stycken. Det här är min andra favorit, det här är i färgen Goldstone. Jag har också en till som är lite liknande ton, vad fan heter den nu då? Men den ligger alltid i min handväska, jag använder den varje dag, jag har typ använt halva min redan. Älskar dessa, fy fan vad bra de är, wow! Och sedan har jag också, om jag vill ha lite mer färg, lite mer, den här är inte matta, men de är inte sådär sheera som Linda Hallberg är.
utan vill ha lite mer färg, då har jag några olika färger. Jag har nästan alla, men inte riktigt alla. Det här är Färgs krämläppstift. Det här är i färgen Budapest. Just den här har jag fått gratis, men alla andra som jag äger har jag köpt själv. Och de här är magiska. Wow! De här är så bra. Shit, alltså ni måste testa dessa om ni gillar läppstift. Alltså fy fan vad bra formula. Sen har jag lite mer hårgrejer. Och jag tänkte prata om dem lite i klump. De här tre, eller jag kan prata om den här först. Det här är någonting som jag fick i höstas i pressutskick. Från Unique. Eau de Parfum. Vanilla. Sweet Vanilla Perfume för håret. Och det här ska också mjuka upp håret. Och det luktar, fy fan vad gott den här luktar. Jag brukar bara, du vet, så här. När mitt hår fortfarande är blött. Och sen bara ligger det kvar. Och håret luktar gott och fräscht. Och den luktar så himla gott. Shit, vilken grej alltså. Sedan är det då det här. Det här är ett nytt märke på Kix. Och det här är märket Budgie. Och jag fick hem fler produkter än de här. Eller fick med mig hem snarare. När jag var i Stockholm. När jag var på Patrikssons Communication och träffade Camilla. Och då fick jag hem 5 eller 6 produkter. Jag kommer inte riktigt ihåg nu. Och de här tre. Oh my god, jag har aldrig varit med om maken. Jag vill verkligen poängtera att jag kan inte så mycket om hår. Har alltså inte testat super mycket. Men de här typer av produkterna är sånt som jag testat jättemycket. Det första är Apple Cider Vinegar Scrub. Och det här är alltså en skrubb för att en detox helt enkelt. För att ta bort orenheter och beläggningar på håret. Oh my god, life changing. Om du har en tendens att bli snabbt oljig och sådär. Som jag blir i hårbotten. Den här. Wow. Wow, wow. Älskar, inte heller speciellt dyr. Shit vad bra, använder en gång i veckan ungefär. Alltså jag brukar tvätta håret 2 eller 3 gånger i veckan. Beroende på vad jag ska göra. Eller vad jag har gjort eller hur mycket jag har fixat håret. Och jag använder den här en gång istället för shampoo i veckan. Och shit vad stor skillnad det blivit. Sedan är det deras volym dry shampoo. Det här är alltså inte den här foam dry shampoo som ni har sett på över hela internet. Utan det här är deras vanliga liksom. Och den här är magi på burk. Alltså man bara gör lite så här. Nu ser ni att det blir lite vit, det blir lite white cast. Det försvinner snabbt. Och sen hade jag bara gjort lite så här. Och då blir mitt hår gigantiskt då när det är utsläppt givetvis. Älskar detta. Men sen det här är det absolut bästa av allting. Och det här är The Multitasking All-in-One Mist. Jag har också fått saltvatten, misten och sådär. De är jättebra, men det här, det här är alltså en, nu ska vi se. Det är en styling och caring produkt. Den detanglar, den återfuktar, det är heat protective och shine enhancing, enhancing olive oil. Och man liksom jobbar in det i håret. Jag brukar göra det innan jag fönar håret, när jag ska fixa håret. Ja, men alltså, det här är verkligen all in one mist. Jag älskar den här. Jag förstår verkligen varför den här är poppis. Alltså, shit vad bra den är. Alltså jag är redan här nere. Och det är ganska mycket. Alltså ja, det är mycket för att vara jag alltså. Jag gillar verkligen den här och jag kan rekommendera den till allihopa. Så jag tycker verkligen att vi ska kolla in Budgie alltså. Det är ett sjukt roligt och intressant märke. Och det är också framtaget tillsammans med oss konsumenter. Så vi är med i en Facebookgrupp, Budgie Collective på Facebook. Där kan man lämna sina åsikter och man kan också få vara med som testperson innan de börjar sälja produkter. För att testa så att sakerna är något att ha. Och så att sakerna blir framtagna på ett sätt som vi kunder kommer tycka om. Vilket jag tycker är helt fantastiskt. Men det var alla mina favoriter. Så jag hoppas att ni tyckte den här videon var okej. Förlåt att det är lite spretigt. Jag har lite bråttom, jag är lite trött. Och ja, annars har jag inte så mycket mer att säga till om. Hoppas att ni har tyckt om den här videon som sagt. Glöm inte bort att trycka tummen upp. Prenumerera jättegärna när jag går ifrån. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hejdå!